Har du fått för dig att Nicky Nyfiken har svans? Sanningen är att Nicky Nyfiken, han har ingen svans. Har du fått för dig att Fruit Loops heter Fruit Loops och inte har två godisringar på översta raden? Då är du fel. Den har två godisringar på översta raden. Har du fått för dig att Kit Kat har ett streck i mitten? Då är du fel igen. Kit Kat har inte det. Har du fått för dig att Monopolkillen har en monokel vid sitt öga? Då är du fel igen. Han har aldrig haft det. Har du fått för dig att Pikachu har en svart liten detalj vid sin svans? Då är du fel igen. Han har aldrig haft det. Har du fått för dig att du följer mig? Nej, då är du fel igen. Har du fått för dig att djungelvrål bara har godisapor i sig? Då är du tyvärr fel. Det är flera djur än bara godisapor. Har du fått för dig att Darth Vader säger Luke, I am your father? Tyvärr kompis, du har fel. Han säger no, I am your father. Har du fått för dig att man sjunger räven raskar över risen? Då är du fel igen. Man sjunger räven raskar över isen. Har du fått för dig att det heter Denniskorv? Nej, det har aldrig hetat Denniskorv, tyvärr. Har du fått för dig att det heter Vikingchips? Det heter inte och har aldrig hetat Vikingchips. Chipspåsen heter Vikningschips. Har du fått för dig att du följer mig? Nej, jag skojar bara. Kan du se det gömda i den här logotypen? Om du tittar riktigt noga så ser du en pil mellan E1 och X1. Kan du se det gömda i den här gamla F1-loggan? Du får några sekunder. Ja, om du kikar riktigt noga så ser du en etta gömd precis vid F1. Ser du det gömda i den här logotypen? Du får några sekunder. Ja, om du tittar riktigt noga så kan du se en cyklist i R1. Ser du det gömda i den här logotypen? Du får några sekunder. Nej, nu får du slut. Om du tittar riktigt noga så ser du en björn i Toblerone. Hur många hade du rätt på? Svara gärna. Är du tillräckligt gammal för att komma ihåg det här ljudet? Om du svarade Wii, då är du tillräckligt gammal. Är du tillräckligt gammal för att känna igen det här ljudet? Om du svarade Vintergatan, så är du det. Om du är tillräckligt gammal och gamade som liten, så borde du känna igen det här ljudet. Om du svarade Xbox 360, då är du tillräckligt gammal. Är du tillräckligt gammal för att känna igen det här ljudet? Om du svarade Sky, så är du tillräckligt gammal. Är du tillräckligt gammal för att komma ihåg det här ljudet? Om du svarade MSN, då är du tillräckligt gammal. Är du tillräckligt gammal för att känna igen det här ljudet? Om du svarade Nokia, då är du tillräckligt gammal. Har du blåa ögon? I den här studien så fann man ett samband mellan ögonfärg och alkoholkonsumtion. I studien så deltog 1263 amerikaner med europeiskt ursprung. Och det visade sig att de med ljusare ögon var mer beroende av alkohol än de med mörkare ögon. Alltså, om du har ljusa ögon så tenderar du att dricka mer alkohol. Varför är det så? Jag har ingen jävla aning. Vet du varför det är så? Om du kan hålla dig för skratt, då är du inte från Göteborg. Vad säger en göteborgare till ett Star Wars-fan? Jedi. Hur många bor det i Stockholm? En dryg miljon. Varför är det ingen snö på gatorna i Glasgow på vintern? Dela klart. 600 000 skottar. Vilket djur är jordens största? Enorm. Vilket land har det billigaste köttet? Korea. Vad händer i Göteborg när lakrisen tar slut? Det blir lakris. Varför kan en abborre och en mört inte få barn tillsammans? För det blir abort. Åh, fy fan. Nu är det krig. Lakris eller lakris? Det heter lakris. Kex eller kex? Det heter kex. Kaviar eller kaviar? Kaviar, såklart. Paprika eller paprika? Personen som har fått för sig att det heter paprika kan avfölja mig direkt. Ramlösa eller ramlösa? Ramlösa. Beige eller beige? Tröjan är beige. Gifflar eller gifflar? Jag hoppas genuint alla säger gifflar. Chili eller chili? Chili, såklart. Så, ner och kriga i kommentarsfältet och följ mig för mer krig. Hur gamla är dina öron? Alla med normalt fungerande öron bör kunna höra detta ljudet. Alla under 50 år bör kunna höra det här ljudet. Alla under 40 år bör kunna höra det här ljudet. Alla under 30 år bör kunna höra det här ljudet. Alla under 20 år bör kunna höra detta ljudet.
Kommentera gärna nedan hur högt du kunde höra. Och följ mig om du gillar sånt här innehåll. Här är 5 av världens konstigaste jobb. Gillar du att sova mycket? Då kanske professionell sovare kan vara något för dig. Testa sängen, testa kudden, testa täcken. Gillar du att knuffas? Då kanske du ska överväga att bli en tågintryckare. Det här är en person vars uppgift är att trycka in så många människor som möjligt i ett tåg tills dess att dörrarna stängs. Gillar du ormar? Vem gör inte det? Då hade jag rekommenderat dig att bli en ormgiftsextraherare. Din uppgift är då att mjölka ormen på gift. Har du ett vass luktsinne? Då kan luktdomare vara något för dig. Din huvudsakliga uppgift är att lukta på andras armhåla, andedräkt, fötter och annat trevligt. Är du extremt okräsen när det kommer till mat? Då kan du alltid satsa på en karriär som hundmatstestare. Du ska smaka på nya hundmatsprodukter, inklusive ben, konserverat kött och kex. Bon appétit. Och följ mig för mer sånt här knäppt innehåll. Det här är varför du inte kan lita på din syn. Titta först på den här bilden. Vilken färg ser du här? Vilken färg ser du här? Upplevde du den första som brun och den andra som orange? Faktum är att båda dessa har exakt samma färg, men din hjärna kalibrerar efter skuggan och uppfattar därför mittenfältet som orange på undersidan. Titta på den här bilden nu. Rör den på sig. Titta sedan på den här bilden. Rör den på sig. De flesta skulle förmodligen svara att den med färg rör på sig, medan den svartvita inte rör på sig. Virrandet av de olika färgerna gör att din hjärna inte hinner kalibrera tillräckligt mycket för att uppfatta om objektet är i rörelse eller inte. Tyckte du det här var lite sjukt? Ja, men då får du gärna följa med för mer sånt här innehåll. Så här vinner du i sten, sax, påse nästan varje gång. Om din motståndare är en man, kör påsen. Mannen kommer troligen att välja stenen i första rundan. Om din motståndare är kvinna, kör stenen. Kvinnan kommer förmodligen att välja saxen i första rundan. Nummer 2. Förvirra din motståndare genom att säga det tecknet du ska visa. I flesta fall kommer din motståndare inte att tro dig. 3. Om du skulle förlora rundan tenderar vinnaren att köra på samma tecken igen. Vinner personen mot dig med sax, kommer den förmodligen köra på saxen nästa runda också. Var då redo med stenen. Om du skulle vinna rundan och vill fortsätta på din winning streak, så finns det stor sannolikhet för att förlora kommer välja samma tecken som du vann med i nästa runda. Om du vann med stenen kommer förloraren förmodligen att testa stenen ganska strax inpå. Så var då redo med påsen. Lycka till nu och följ mig så du alltid ser till att ligga steget före dina vänner. Ta en titt på den här trappan. Nu vrid mobilen upp och ner. Blinka till lite så borde du se trappan rättvänt som du gjorde först. Testa nu att vrida tillbaka mobilen. Blinka till och se vad som händer. Vrid den upp och ner igen. Frågan är nu bara hur mycket huvudvärk gav jag dig? Och följ mig för lite mer huvudvärk. Jag skojar bara. Vill du driva lite med din polare? Ja, men testa det här. Skriv till någon du inte alls planerat att hänga med. När är du här? Och tänk lite på din kära kompis som nu läser det här sms:et och får fullständig panik över vad han har glömt bort. Nummer 2. Ta nu en lapp och skriv förlåt för att jag repade din bil. Och sätt det på en bil som du naturligtvis inte repade. Nummer 3. Har du två polare som ska ses för första gången? Säg först till den ena separat att din andra kompis hör rätt dåligt så man måste prata ganska högt. Och sedan säger du samma sak till den andra kompisen innan de träffas. Grattis, du har nu 2 idiotvänner som står och skriker på varandra. Titta på den här bilden. Läs upp färgen men inte orden. Du har några sekunder på dig från och med nu. Det roliga med den här bilden är att det blir en konflikt mellan dina 2 hjärnhalvor. Din högra hjärnhalva vill säga färgen, medan din vänstra hjärnhalva vill säga ordet. Lyckades du? Glöm inte heller följa mig för mer sånt här innehåll. Det här är video 1 av 2. Om den här videon hittade dig så betyder det att algoritmen känner dig så pass bra att den vet vad som kommer hända dig 2023. Tryck för att pausa videon och se vad ditt utfall blir 2023. Följer du mig så kanske du har lite mer tur. Det här är video 2 av 2. Om den här videon hittade dig så betyder det att algoritmen känner dig så pass bra att den vet vad som kommer hända dig 2023. Tryck för att pausa och se vad ditt utfall blir 2023. Följer du mig så kanske du har lite mer tur.